Mitt namn är Mikael Westling och jag jobbar som verksamhet och affärsutvecklare här på Kalmar Energi. Usama Zara heter jag och jag jobbar som systemutvecklare på Kalmar Energi. Vi är det lokala energibolaget som verkar här i Kalmarregionen. Vi erbjuder 100% förnybar energi inom el, fjärrvärme men också olika typer av kommunikationslösningar. Bland annat så driftar vi ungefär 27 000 uppkopplade enheter, så kallade IoT-lösningar då. Det här är ju främst då våra el- och fjärrvärmemätare. Och detta har skapat en grund för oss att kunna utveckla dels den smarta och uppkopplade kommunen. Våra trådlösa nätverk, eller IoT-nätverk, är nätverk som man kan koppla upp enheter eller sensorer eller mätare till som skickar små datamängder. Det som är roligt med IoT är variationer av arbetsuppgifter. Det är också spännande att det alltid finns konkreta behov hos kunder att mäta. Samarbetet mellan Kalmar Energi och Linnéuniversitetet började med att personer både hos oss då på Kalmar Energi och personer på Linnéuniversitetet hade ett brinnande intresse för IoT. Vi märkte ganska snabbt att det fanns beröringspunkter och att vi skulle kunna samverka inom det här området. Jag heter Bianca och jag läser till högskoleingenjör inom mjukvaruteknik. Jag läser mitt första år nu. Hej Kalmar. Det här är Olof, Isak och jag heter Kristoffer. Vi studerar mjukvaruteknik. Projektet vi fick av vår lärare var att man med hjälp av en liten dator skulle ta reda på någonting med en sensor och skicka det vidare till en server där man får ta hand om datan. Vi bestämde oss för att göra en grillplatsövervakning. Mitt projekt handlade om öka ljusstyrka på gatubelysning i samhället. Tanken var att spara energi och att lamporna skulle tändas i samband med rörelse så den kunde förändras vid olika situationer. Vi valde att göra grillplatsövervakning därför att när vi har varit ute och grillat så har vi känt att det saknas en app för att se var de tillgängliga grillplatserna finns. Det är ofta man kommer till en grillplats och ser den upptagen. Det var väldigt kul att samarbeta eller att ha den direkt kontakt med ett projekt som kan vara verklighet. Vi fick lära oss mycket av dem när det gäller elkopplingar och att, hur det ser ut. Framförallt en sån armatur, för man ser inte jättebra från långt håll vanligtvis när man bara går förbi. Vi har använt oss av en Picon-enhet där vi kopplade det hela, kan vi säga. Med några sladdar och LED-lampor så hade vi huvudkopplingen som vi sedan kopplade till olika sensorer och försökte dem att arbeta ihop och reagera på varandra. Det har varit jätteroligt att använda ny teknik och utrustning, men det har också varit jättesvårt. Med varenda liten ny teknik eller ny utrustning som man introducerar till projektet så kommer det jättemycket problem också som man måste lära sig och få bort och allt vad det är. Kontakten med Kalmar kommun har varit jättebra. Vi har aldrig någonsin träffat dem, men vi kör möten varannan var tredje vecka med Kalmar kommun och Kalmar Energi. De kom med en massa förslag på projekt vi kunde göra. De struntade vi och gjorde vårt egna. Men sen dess har de varit med. Och så tyckte de att det gick väldigt bra med vårt projekt. Så då tog de väl tag i oss liksom, när vi var färdiga med kursen. Och kände att vi fortsätter med det här. Vi försöker göra det här till en riktig grej. Vi hade inte tänkt att det skulle gå så här fort fram. Det är väldigt kul att det har gått så här fort. Och man får väl tacka Fredrik lite för det, för han är väldigt så företagsam och han pushar den verkligen. Av Kalmar Energi har vi lärt oss hur man använder LoRaWAN-nätverket här i Kalmar. Det är nämligen de som äger LoRaWAN-nätverket och de kallar det för stadshubben. Det här är vår låda. Här har vi ett batteripack som vi har satt ihop. Och det är för att det ska vara parallellkopplat. Så att vi får ut mer batteritid. De är på 3,6 volt, så det är precis vad den behöver. Och det här är själva mikrokontrollen, den datorn som skannar efter wifi. Och där lossnar antennen till LoRa-antennen då. Och via den skickar vi datan till vår server. Och sen är det ett hyfsat vattentätt case. Den ska kunna vara ute då. Så här har vi då vår app
som egentligen bara är en karta, typ som Google Maps, som man kan scrolla runt på och zooma in och då hitta till exempel två stycken grillplatser. Och så kan man då klicka på den, så ser man status, den leder just nu. Hade den varit upptagen så hade det stått upptaget och den har varit markerad röd. Man kan också se vägbeskrivningen där på Google Maps. Under mina studier kontaktade jag Kama Energi och frågade om praktikplats som jag senare fick. När jag var klar med utbildning fick jag ett erbjudande om jobb från Kama Energi. Jag tackade ja och flyttade till Kalmar. Jag jobbar fortfarande med IoT. Ett spännande projekt var tillsammans med Kalmar Vatten. Där hjälpte vi dem att kunna effektivt mäta till exempel temperatur, luftfuktighet, grundvattennivå och med mer med hjälp av uppkopplade sensorer. Jag tror att samarbete är nyckeln för att lyckas med digitalisering och IoT. Kama Energi, Kama kommun och Linnéuniversitet hjälper varandra och kompletterar varandra på ett bra sätt.